Ja, vi är lite gäng som har samlats här utanför Bilia här nu då. 26 idag eller? Juli 2010. Var är vi på väg nu? Nu ska vi åka. Jag har tänkt åka till och bo i Målilla. Men Käringa hade dålig koll på bokningen, så det blir Järnforsen istället. Och sen vi åka lite på Löffarmuseet och sen lite Döderhultan och åka runt i omgivningarna. Förhoppningsvis i soligt väder. Men det kan man ju... Det hoppas vi, det är klart. Ja, vi är beställt. Ja, det var så, ja. Och så var det en liten bensträckare. Varför stannar vi här nu då? Jo, det är där fika, antar jag. Jag ska fika någon gång. Och vänta på solen. Det blir blå himmel när vi kom in. Ja, det. Ja, det går bra. Kommer att bli bra. Ja. Det var så lova fint väder. Ja, meteorologen. Det var det med kofferten nu då? Rune, han ska ju berätta om London här. Men jag måste ju sitta här och känna på hur det känns att sitta på en komfortcykel som du och Rune åker på, en sån guldvinge där. Men Rune ska berätta om London. Du kan få göra något att prova med om du vet. Nej, då får du känna så här. Nej, då blåser det bara. Det är med, ja då. Ja. Ramkvilla värdshus, det kan vi varmt rekommendera. Speciellt om man tar en dagens rätt, för då hamnar vi lite bättre i prisklass. Var det här bättre än fish and chips? Ja, det var det faktiskt. Jättebra. Okej. Och senare samma dag så hamnar vi i Oskarshamn. Och vill ni ha lite mer information om detta museum med Döderhultan, så får ni gå in på Oskarshamns hemsida enligt adressen. Love is in the air, in the thunder of the sea. And I don't know if I'm just dreaming, don't know if I feel safe, but it's something that I must believe in, and it's there when. Och fram på kvällskvisten hamnar vi på vårt boende. Vitlök eller paprika? Paprika. Ja, det är bara paprika i hela grytan. Jag ska inte märka vad det är. Vi har fått det. Kan det? Sötbröd. En lite till. En är bara en korv. Det är bara en korv. Det är ett där strå. Jag har ju fått två här. Ge en på det då.
Och lite senare fram på kvällskvisten blir det lite ljug och en del tar sig en whisky. Och det fina vädret vi fick på vägen ner, det tycks hålla i sig till nästa dag också. Ja, det är så gott väder så vi sitter i skuggan. Turistbroschyrerna och hittat ytterligare ett besöksmål. Information om detta museum så går det bra att gå in på nätet enligt denna adressen. Sen de sista 6-7 åren så forskar jag inom bufferiet. Och då tänkte jag skulle berätta lite om det för er. Den svenska luffareperioden, den varar mellan 1885 fram till 1957. Hör ni mig där bak? Ja. Det var ett väldigt lustigt ställe att höra på.